Det var länge sedan. Fint att vara tillbaka efter en liten paus på typ ett år. Det är jag som är Josefin. Josefin Stickar heter jag på Instagram. Mest aktivt på mitt andra konto som är josefin.westerlund. Där jag delar mest av mitt privata liv men också lite stickning. Nu är det slutet av sommaren. Jag hoppas att ni har haft en superskön sommar. Att vädret har varit som ni vill och att ni har kanske fått lite vila. Nu ska vi se, nu har vi en liten buse här. Lilla Jesus. Inte busa med kameran, eller hur? Skillnaden här hemma är att jag bara har lilla Jesus kvar. Gösta fick somna in i vintras tyvärr. Jättetråkigt. Men jag är glad att jag har en kvar i alla fall. Jag tänkte jag ska visa lite vad jag har stickat det senaste året. Har inte blivit jättemycket. Men lite grann. Vissa saker har jag gett bort så det kan jag inte visa. Men jag tänker att jag ska börja med att visa en kofta som jag har använt jättemycket. Och det är den här. Det är en No Frills cardigan som jag har stickat. Jag har valt att sticka den utan fickorna. Jag har ju stickat en tidigare som var med fickor och jag upplever inte att jag använder dem. Jag ville bara ha en slät, lång. Så den här är ju, ja, den är ju ner till mitten av vaden. Så den är superlång. Jag är så otroligt nöjd med denna skapelse. Jag har stickat med en tråd fabel. Naturvit. Och sen en tråd mohair, också från Drops. Som är beige skulle jag säga. Så den har blivit lite så här melerad. Perfekt. Väldigt bra basplagg, basfärg. Den andra jag har gjort är lite mer lejongul, senapsgul. Så den är inte lika. Plus att den blev lite stor. Så den här har jag stickat i storlek mål eller om det är extra smål till och med. Och det är ju Petit Knit som har gjort det här mönstret, om jag glömde säga det. Det är ju en gammal klassiker. Super glad i den här koftan. Den kommer hänga med länge tror jag. Och det jag har på mig här under är ju faktiskt någonting jag stickade för ganska många år sedan. Det är en camisole number 2. Designen kommer jag inte ihåg. Vad heter de? Jag tycker den är väldigt fin. Var ju ganska tuff att sticka eftersom det är två rät och två av. Det är väl kanske inte favoriten egentligen. Det känns som att det tar så mycket, mycket längre tid. Visserligen stickade jag ju No Frills cardigan fram och tillbaka. Men det blir mer tankeverksamhet när man ska göra två. För man ska, ja, jag tappar lätt bort mig. Det kräver lite mer tankeverksamhet och det kan ju vara kul ibland. Och ibland så tycker jag det är skönt att bara ha någon sån stickning som man kan titta på tv med och umgås med andra. Och sådär. Skål. Hoppas ni har någonting gott att dricka. Jag övar på att lära mig dricka kaffe. Så jag har en kopp kaffe här. Det var lite för varmt. Och det senaste färdiga plagget som jag har gjort är ju också ett mönster från Petit Knit. No Frills Sweater. Wow. Så himla roliga är, den här har jag ju stickat, ja, hur många har jag gjort? Det här är min tredje eller fjärde tror jag. Men den här har jag gjort lite annorlunda.
Jag har haft ett gäng med snuttar av Kid Silk mohair. Så jag ville göra en färgglad godiströja som man vill ha på sommaren när det är en kylig kväll eller sådär. Så här har jag tagit en tråd fabel också, naturvit. Och sen har jag knutit och knutit och knutit små snuttar. Så här ser den ut inuti. Ni ser ju att jag har knutit ihop bara och stickat på. Och det har ju varit, det har tagit tid. Alltså det har tagit väldigt mycket tid. För man kan ju sticka bara några maskor, sen är det dags att byta. Men det har också varit väldigt befriande, kreativt skulle jag säga. För man tittar och bara, ja men nu är det nog dags för den här färgen. Och nu blir det den här färgen. Och man får se hur det liksom växer fram. Det tycker jag har varit väldigt kul. Och jag valde att göra halsringningen rosa. Nederkanten har jag gjort blå. Och ärmmuddarna blev gröna. Med det vita i då. Så att det blir liksom melerade. Och så har jag gjort den här italienska avmaskningen. Så den är jag också super, super nöjd med. Den gillar jag verkligen. Det är riktigt sån godisbit. Den är det senaste jag blev klar med, vill jag tro. Och för ett år sedan började jag också på ett evighetsprojekt kanske. Kanske blir jag klar snart. Jag har hållit på med det ett år. Och det är någonting som jag tar upp lite då och då. Och sen stickar jag lite. Och ja, det är såna här små rutor jag gör. De kallas för farmorsrutor. Och jag gör bara två varv. Så de blir ungefär, hur många centimeter blir de? 3. Jag mäter. Ska se. Ungefär 3,5 blir de. Så de är väldigt små. Och inspirationen till det här projektet är från min kompis Kajsa. Kajsa har gjort, alltså jag har varit så imponerad när jag såg den här filten hon har gjort. Av just små farmorsrutor. Så har hon använt som ett pixelmönster. Och det gör jag med. Så här långt har jag kommit. Vad ska jag säga? Ser ni? Kan ni se vad det håller på att bli för något? Lalala. Titta ut. Det ska bli en ros. Kajsa har också gjort en ros. Hon heter Bondtossa på Instagram. Och scrollar ni långt tillbaka i hennes flöde så ser ni hennes där. Jag gör inte samma ros som Kajsa utan jag har valt att göra en annan. Jag satt bara och googlade på broderiros. Och valde då den här rosen. Sen ska jag ändra den lite. Jag vill inte ha kvisten, jag vill ha ett blad här istället. Och egentligen är den ju så här bred. Alltså, den blir fyrkantig. Men jag vill ha den mer som en rektangel. Så jag tar bort den bit här. Så att det blir lite modifiering av grunden här. Men det blir ju, vad räknade jag ut nu då? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Det blir 2000 rutor. Jag har, här är 600. Detta är 600 rutor. Kan ni förstå det? Jag har gjort 600 rutor som jag dessutom har sytt ihop. Det är bara på något ställe jag, ja här. Den senaste jag har satt dit har jag ju lite håligheter i. Där jag ska fästa också.
Så jag gör varje sektion i det här, ni ser att det är lite bredare, är 100 rutor. Så då gör jag en sektion i taget och sen syr jag ihop dem. Så att det inte ska bli för många rutor att ha koll på. Och ja, men jag känner att det blir inte långtråkigt heller med att sy ihop det. Utan jag gör lite och så gör jag lite. Och nu är den så stor så att jag kan ha den om benen. Alltså den kommer bli så bra. Superkul idé och kul att göra om man känner att man vill virka lite. Jag har en annan vän som har gjort ännu mindre rutor och gjort Darth Vader och sen ramat in så att det blev som en tavla istället. Det är coolt. Så man kan skapa mycket med dessa pixelmönster. Jag har också blivit lite sponsrad med garn från Järbo, Svarta Fåret. Jag fick välja ett mönster och då valde jag att göra den här. Det är en Pippi-tröja skulle jag säga, fast lite ändrad, lite mer ny. Vad säger man? Nytänk. Ny. Jag släpper det. Jag vet inte vad det heter. Det är en ganska bred halsringning. Och bred mudd ner till. Det är inte de här knyterna eller så. Och jag tyckte färgen som modellen har på bilden var så fin. Så att jag bad att få göra den i samma färger. Så då har vi den här. Jag har stickat, man stickar den uppifrån och ner. Och jag har stickat framstycket, bakstycket. Och nu så är jag på själva kroppen. Så nu är det runt. Snart är jag ju klar faktiskt. Jag ska väl ha en färgrand till, sen är det dags för mudd. Och sen är det bara ärmarna kvar. Och jag har aldrig stickat i det här garnet innan. Ska se vad det heter. Det heter Ulrika. Ett garn som är från Svarta Fåret som är 100% ull. Och det är väldigt mjukt. Det känns som att så jag är ju väldigt van vid att sticka i mer sticksiga garner. Så det här känns ju nästan som ett mohairgarn för mig. Men jag tänker att det kanske är lite mitt emellan. Så är man väldigt känslig för att det sticks så tror jag ändå att det här skulle kunna funka. Eller är det någon som har erfarenhet som skriv gärna en kommentar i så fall. Det kan vara så att jag har helt fel. Den här har jag pausat nu. Jag har inte stickat på den här sen i maj tror jag. Så den har legat och vilat i typ 1,5-2 månader. För att jag köpte nytt garn och blev sugen på att sticka en annan grej. Och den här är ju, kommer bli väldigt, väldigt varm. Det är ganska tjockt garn och jag stickar den på storlek 4. Så att den blir ganska tjock liksom. Så det kände jag, det är ändå ingenting jag kommer använda nu under sommaren. Så det är ingen stress med den. Ja, jag tror den kommer bli supersnygg. Med dessa färger. Jag gillar ju de här jordiga färgerna. Det. Och jag tycker det är så fint. Både i den här, ja men i alla färgerna så går ju, ja men de är lite melerade. Det, ja men det gör ju också att det känns mer
naturaktigt. Och det tycker jag är toppen. Sånt trivs ju jag i. Jag har upptäckt att det blivit en hel del beige. Alltså jag dras till att sticka beige grejer. Sandfärgade plagg typ. Och jag märkte i vintras att jag har för få koftor. Det var ju bra att jag blev klar med den här långa no frills. För att jag behöver fler koftor. Jag hittar mest tröjor som jag bara känner den tröjan. Men jag använder inte tröjorna lika mycket för att jag blir för varm oftast. Jag bor ju i lägenhet. Och lyxen i lägenhet är att det är ganska varmt. Nackdelen då för mig som gillar att sticka är att det är lite för varmt att gå runt med stickade plagg. Däremot på kontoret på mitt jobb, där är det kallt. Så där passar det bra. Men ofta är det lättare att bara dra på sig en kofta. Så jag vill nu till hösten, eller ganska snart, så snart jag blir klar med den här tröjan eller en annan tröja som jag strax ska visa som jag håller på att sticka. När jag blir klar med det så vill jag sticka en kofta. Jag funderar på om jag ska sticka den vit eller svart. Eller ja, jag blir sugen på typ sandfärgad. Men nu har jag ju sandfärgad långkofta, så kanske någon annan färg. Men jag är inte så mycket åt det gråa hållet. Jag tror inte det. Jag har ju inget sånt i alla fall. Men på vintern klär jag mig ofta i svart. Sommaren klär jag mig alltid mycket färg. Så någonting som bara, som man lätt använder. Gärna med någon form av struktur. Gillar ju när det kanske går åt det lite mer sötare hållet än det här geografiska. Jag är inte så grafisk av mig. Tror jag inte. Så tittar jag mig runt omkring här och ser att jag har mycket grafiskt här. Men det är kanske skillnad vad man gillar att ha runt sig och på sig. Men är det någon som har någon tips på en kofta med något snyggt strukturmönster, så tipsa mig gärna. Jag vill jättegärna ha tips. Jag försöker att inte sitta så mycket med min mobil. Så det blir att jag kollar typ min vanliga Instagram. Väldigt sällan min stick Instagram. För att jag har helt enkelt inte haft ork att röra två konton samtidigt. Och nackdelen där blir att man tappar ju. Vad är det för nya mönster som har kommit ut? Och sådär. Men så hjälp mig snälla hjälp mig. Och jag tänker att det kanske blir mer av letande när jag är lite piggare. Ni som har följt mig genom åren vet ju att jag gick in i en utmattning för drygt 3 år sedan. Och det tar tid att komma tillbaka. För hela tiden prioritera vad jag väljer att lägga min energi på. Och jag har valt att lägga min energi mycket på att yoga. Att bara sitta och sticka och lyssna ljudbok. Jag tycker att peppar, ta i trä. Att jag sakta har liksom börjat komma ett trappsteg uppåt i min läkning. Det är ju lite som att den här trappan är ju, den går ju inte rakt upp, utan den håller på att gå lite så här hela tiden. Men det var länge sedan jag kände att jag har den orken som jag faktiskt har idag. Men jag jobbar halvtid, jag har börjat ha mina barn lite mer.
Det är jäkligt fint att få känna att man har orkat finnas till för sina barn. Orka göra saker med dem. Och så. Det jag kan tycka är svårt är att säga nej. och att det är så mycket jag vill. Och då säger jag nej till mig själv. Att nej, jag vet att du vill. Men det här är inte bra. Det där har jag jättesvårt. Jag har haft barnen nu hos mig i, ja, i stort sett hela min semester. 3 veckor. Och de vill ju göra saker hela tiden. Och jag kickar igång på det. Men också blir jag ju helt slut. Plus att man är själv med 2 barn och ska fixa mat. Och allt det här liksom. Det är en utmaning. Och samtidigt då vara sjuk. Nej, det är inte lätt. Men samtidigt så mår jag bättre. Och det är så jäkla härligt. Nu sitter jag och spanar lite på det andra stickprojektet jag har igång. Jag gillar att inte ha för många projekt, som ni vet. Så nu har jag, det här är mitt 3:e projekt, det är filter som får ta så många år den behöver ta. Sen är det ju den tröjan. Och här ser ni något blått. Alltså, hur fin är inte den här blåa färgen? Jag stickar för första gången en tröja till min mamma. Det är inte lätt att hitta någonting till henne som hon vill ha. Men hon älskar kornblått. Och så var jag i en mysig liten butik i Karlshamn, ligger i Blekinge. Och bara trillar in i den där butiken utan att veta att den fanns. Vad är det här? Sålde jättemycket fina brodyrkit. Mycket kuddar. Man får sy själva kudden och sen är det förtryckt och där ska man brodera. En sån önskar jag mig födelsedagspresent. Men så hade hon också skapat ett mönster själv på en tröja som hon hade på sig. Och det var så, jag tyckte den var så snygg. Och så tänkte jag, den där tröjan kan jag se min mamma ha. Jag ser, jag har mönstret här. Den heter Alltidtröjan. Och butiken heter Fingerfärda broderimaterial. Men hon säljer ju inte bara broderi, utan hon säljer lite garn. Och hon färgar garn själv. Så det här, ska vi se, nu är den inte så himla stor längre. Men den här lilla bollen är silk. Mullbärsilke vill jag minnas att det var. Jag har ju faktiskt lappen här. Som hon har färgat upp i den färgen jag ville ha. Så jag gick in där och sa, jag vill ha den här färgen till min mamma. Och sen så köpte jag det här utav henne också. Det är Raumas alpacasilk. Ja. Då ska vi se. Handfärgad mullbärsilke. Det är 100 gram och det blir 600 meter. Jag har ju stickat den här delen som jag har stickat nu. Det här är Det är andra gången jag stickar den här. För att jag gjorde ju ingen provlapp då. Det är ju inte så ofta jag gör det. Och bara, shit vad stor den blev. Så här stor är inte min mamma. Men det var helt fel stickfasthet. Så jag fick gå ner en hel millimeter. Så jag har 3 millimeter på mina nålar här. Och det är 4 enligt mönstret. Och jag vet ju att jag stickar löst. Men jag bara, jag tar det som står. Garnet är så otroligt mjukt. Och så tyget blir ju liksom, och det blir så snyggt fall. Ni ser ju. Så här kommer tröjan se ut. Vet inte hur väl ni ser det, men axlarna blir såna här, heter det, dropp.
jag hittar inte ord idag. Men det blir sådana axlar som hänger ner på ärmen. Den är liksom lös i formen. Och man kan välja om man vill ha armarna ganska raka eller om man vill smala av dem. Båda alternativen finns i mönstret. Den tar sin tid att sticka eftersom den är på 3 mm och den är ju, men inte jättestor, men den är ju ganska vid liksom. Den är ju lite större än vad jag är van vid. Vi ska se, det är ju 280 maskor som man stickar runt. Så den här börjar man alltså nerifrån och stickar uppåt. Så man kan ju välja då hur lång man vill ha den innan man tar av för ärmar. Känns som en bra nybörjartröja om man är ganska ny på stickning men ändå vill ha en tröja. Så känns det som att den här är ganska enkel. I alla fall så här långt. Man bara stickar runt. Men alltså färgen, vad säger ni? Visst är det underbart. Min mamma jämfört med mig, hon gillar ju starka färger. Och ja, hon passar ju så otroligt bra i det. Mitt sitt, hon har ju haft samma hårfärg som jag. Men nu är det stålgrått. Och så har hon alltid så stora, coola glasögon. Hon är skit efter min lilla mamma. Så den här ska hon få av mig. Eller ja, hon betalade för garnet. Som sjukskriven så har man ju kanske inte riktigt råd med sånt här lyxgarn. Så dealen är att hon betalar, jag stickar. Så hon får ju alla mina timmar av mig. Och det tror jag väl alla vi som stickar kan hålla med om att det är ganska mycket kärlek instickat i de där maskorna. Och det tar tid. Och min mamma kan förstå det, så hon är stickvärdig. Stickade en ny bössa till min pappa också i vintras. När han fyllde år så fick han den. Jag stickade en mössa till han för 10 år sedan kanske. Han har älskat den. Så nu stickade jag en ny till han och han älskar den. Jag stickade en riddare till han också. Ja, han är också så otroligt stickvärdig. Så det här är vad jag håller på med nu. Filten, min tröja, mammas tröja. Och så vill jag ha tips om kofta. Jag hoppas inte att jag har glömt säga vad grejer heter. Har jag det så fråga. Och jag hoppas att vi kan höras ganska snart igen. Min sticklust är tillbaka. Så jag tänker att det kommer bli mer att visa. Flera anledningar till att spela in avsnitt. Alltså Jesus ligger här på mattan. Det är därför jag tittar ner lite då. Så här. I en strimma av sol. Det ser så mysigt ut. Jag ska kasta mig ner på mattan och gosa med Jesus. Så får ni ha en fantastisk dag. Och så hörs vi snart igen. Ta hand om er raringar.